tänker du ofta på den här händelsen? Den sitter ju alltid kvar. Skadedatum 990128 sitter alltid i huvudet, ja. Så är det. Ja, man har fått någon tanke om hur helvetet ser ut, så är det nog så. Rökfyllt och kollegan ligger och brinner. Thomas Winter är vid det här tillfället 19 år och elektrikerlärling. Han går bredvid Johan Edlund som är 34. Johan är en erfaren installationselektriker men har ingen erfarenhet av att arbeta med högspänning. Deras uppgift är att dra upp en kabel i det här ställverksfacket. Men rakt ovanför syns tre skenor. Jag vet att jag tänkte också där att om vi börjar lossa där den kabeln skulle den ju mycket väl kunna flyga upp, eller det kändes farligt nära helt enkelt. Och då frågade jag även om det var ström på de skenorna. Tänkte nog inte heller på riktigt hur mycket spänning det är ovanför i skenorna. Det var väl 10 000 volt där? Ja. Och 16 000 ampere. Och ren reflex tar du fram, ja. Spänningsprovaren då, som är för lågspänning. Sen går det ju väldigt fort. Men när han då tar och ska mäta på de här skenorna så sker det ett överslag och hela spänningsprovaren exploderar. Och det blir en enorm knall och smäll och ett ljussken. Det blir en tryckvåg. Trycklucken flyger ut på ställverks själva rummet. Det blir rökutveckling och det blir kolsvart. Av knallen, det sjung och pep i öronen. Det sved i ögonen och det sved i lungorna. Rummet var rökfyllt. Och det första ljus som jag egentligen såg i det här läget, det var Johans kläder. Johan låg på golvet och hans kläder brann. Men jag tog den här snön i snödrivan och försökte släcka då Johan, kastade snö på honom. Flera lager kläder, som dessbättre inte var av syntetmaterial, kom att skydda större delen av Johans kropp från hettan. Men huvudet drabbades av andra gradens brännskador och på händerna var skadorna av tredje graden. Jag vet att jag vaknade dagen efter. Kommer mycket väl ihåg att jag inte fick upp ögonen. Jag såg ingenting när jag vaknade. Vart panikslagen. Jätteotäck känsla, liksom, vad hände? För igår såg jag ju. För Johan följde sen en period av konvalescens och rehabilitering som skulle pågå i flera år. Det är med att man har småbarn och allting, man kunde inte äta själv och opererad och skötsel av sår som vart och alltihop och byta handskar och så vidare. Då. Det är mycket hjälp. Transplantationer är ju egentligen två stora omgångar. Sen har man ju skurit lite och rättat till lite ärrbildning och sånt. Då. Så cirka 3 år efteråt. Jag har ju ändå tur som bara bränner ut sidan. I efterspelet åtalades 3 chefer hos arbetsgivaren. Rätten hade bland annat att ta ställning till om Johan och Thomas hade tillräcklig erfarenhet och kompetens för att utföra arbetet. Känslan då också när vi var i rättegångssalen, den var ju väldigt förutmjukande mot både mig och Johan egentligen. Och deras försvarsadvokat hade ju verkligen stort fokus på att förminska oss och lägga väldigt mycket ansvar på oss själva. Och säga, hur kunde du ställa en sån dum fråga? Du borde väl veta, som har gått el i gymnasiet, att det är farligt med ström. De borde ha stått till svars för brister i sitt ansvar. De hade inte uppfyllt sitt ansvar i min mening. Så som de borde. Det var inte planerat rätt. Det var inte
Vi hade inte rätt kompetens och resurser för att utföra det här på ett säkert sätt.